farmor på Höga berget är återigen bortrest. Men till skillnad från vad Bamse och Brummelisa och de andra i byn tror, så är inte farmor på den här marknaden som hon säger att hon är. För farmor jobbar secretly åt Tullverket. Och efter många hårda utekvällar i Malmö med det beslagtagna knarket, så kan farmor konstatera vilket knark som är bäst. Mina damer och herrar, idag ska vi rata topp 5 knark enligt farmor på Höga berget. Tryck på like och avprenumerera omedelbart. Det här är ju lite av en uppföljare på videon Top 5 groggvirke enligt farmor på Höga berget. Det här är lite som den dekadenta lillebrorsan till den videon. Så allt jag säger i den här videon är alltså farmors ord. Jag har tekniskt sett pistol mot huvudet, så att skjut inte budbäraren så att säga. Det är inte mitt fel. Och drick vatten allihop. Det ska man komma ihåg att göra också. Okej, okay. Klockan är 7 på morgonen, vi är i Sundsbron. Det är en dimmig morgon, en tisdag kanske. En Volvo V70 rullar långsamt in. Föraren sitter och ser lite så här halvnervös ut. Han har ett tunt lager svett i pannan så här, ungefär som jag har alltid. Föraren sneglar så här efter de här tullspärrarna, så här fönstren där vakterna sitter. Sneglar så här, hoppas jag får en snällvakt, hoppas jag får en snällvakt, tänker han. Och så tittar han i luckan, och vem ser han om inte farmor på Höga berget? Där är hon ju. Öppna bakluckan, säger farmor. En rys Snyggt gick ner för ryggraden hos föraren. Han visste nu att han var helt fakt. Bakluckan öppnas. Och vad är det vi ser i bakluckan? Jo, nämligen knark nummer 5 på den här topplistan. Amfetamin. 5 kilo chack. Rakt upp och ner. Ligger bara där i bakluckan. Jaha. Vad är det vi ser här? Vad är det vi ser här? Säger farmor och tittar på föraren. Föraren svarar inte ens. Han vet att han är knullad redan. Och innan föraren eller tullpersonalen hinner fatta vad som händer, så vips på allt tjack och ner i en Adidas bag. Och farmor är på väg därifrån snabbare än Anders Övergård med 5 köttbitar. Ni fattar vad jag menar. Ja, vad ska man säga? Vad ska man börja ens? Chack är, ja men du vet, man kanske ska vara uppe 3 dagar och du vet förbereda och göra massa dunderhonung till Skalman, Bamse och Lille Skuts nästa äventyr. Man kanske ska vara uppe och göra kakor, förbereda kaffe, förbereda pannkaksmet, köttbullar, vad fan vet jag. Det behövs mycket energi så att säga. Eller för att man ska orka gå hela vägen till marknaden. Det är också en grej man kanske skulle kunna ta chack för, vad vet jag. Men det här är alltså sist på listan. Varför då? Jo, för det är ju helt sämst. Om man är uppe i 3 dagar och gör dunderhonung, förbereder och så vidare, så måste man ju ha avtändning i typ 7 dagar sen och må piss. Och tänk om då Bamse kommer tillbaka från ett äventyr, eller Lille Skutt kommer springande, så du vet Bamse har fastnat i en rävsax någonstans eller någonting och det behövs mer dunderhonung. Och så ligger farmor där med avtändning. Det funkar ju inte. Hallå. Visst, man kan alltid argumentera för att du kan bara ta mer chack. Absolut, jag hör vad du säger, men då skjuter man ju bara upp avtändningen ytterligare. Och vad ska farmor säga till Bamse liksom? Hallå, kan du sluta gå på äventyr i några dagar? Kan du faktiskt gå till ditt riktiga jobb som skogshuggare? Har du glömt att du jobbar med det, Bamse? Du har inte varit där på 3 veckor. Kronofogden kommer snart hem och hämta Brummelisa. Kronofogden kommer och boxar och hämta hans fru. Jag skulle säga Brumma och att socialen kommer och hämta barnen, men skitsamma. Kronofogden kommer och hämta Bamses fru. Det är vad som händer om man inte går till jobbet. Saken kvarstår fortfarande. Chack, jättebra. Du känner att du är king of the world i 3 sekunder och sen mår du piss i 3 år basically. Alltså det är lite som snus. Nu är det min åsikt. Nu är det inte farmor som talar längre. När det gäller knark så är det absolut farmor som talar. Jag skulle aldrig ta knark såklart. Okej, då har vi avhandlat det. Nästa knark. Och vad har vi den här gången då? Jo, men det kanske är en grå Opel som rullar in. En lika dimmig morgon vid Öresundsbron. Den ser lite baktung ut. Vad kan det vara? Farmor tittar väldigt noga på bakdäcket. Och farmor har alltså hunnit tillbaka nu från ett tak där hon festar tillbaka till tullen, och det är ganska lång bit, men hon har ju massa chack så att ja, det löser sig liksom. Så farmor är där blixtsnabbt alltså. Hon öppnar bakluckan. Okej, vad har vi här då, tänker hon. Massa spritflaskor, det är därför den här bilen var så baktung. Ja, alkohol i sig är ju inte olagligt så. Den här videon handlar ju inte om alkohol heller. Men vänta nu, farmor, hon är listig, hon använder hjärnan. Hon börjar rota runt, börjar ta bort flaskorna. Vad är det här? En ICA-kasse i en annan plastpåse. Kolla, okej, vad har vi här? Öppnar. 10 kilo gräs ligger under flaskorna. What the fuck? Oj, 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 tänker föraren. Det här blir inte bra. Fan att farmor skulle jobba i tullen idag. Hur fan hann hon tillbaka från ett tak så snabbt? Ingen förstår, men alla fattar att nu är det kört för den här snubben. Vips, allt gräs ner i bagen. Farmor är på väg därifrån på 3 röda. Tillbaka till ett tak. Så vad tycker då farmor om cannabis? Jo, farmor tycker faktiskt att cannabis är sämsta drogen i hela världen. Vad fan?
Man får ju ingenting gjort. Hur fan ska jag kunna steka köttbullar, bränna på pannkakor, förbereda fika, gå upp och ner för de här jävla trapporna upp till huset? Hur fan ska hon orka det om hon har rökt cannabis innan? Det är ju sämsta drogen för produktivitet, det vet alla. Och farmor, du vet, hennes liv går så här. Det ska hända saker, okej? Hon kan inte hålla på och röka massa gräs. Och det borde inte ni heller göra, ni som sitter där hemma. Hur skulle det se ut om Teddy, Nalle, Maja och Brumma kommer upp där och ska äta köttbullar? Och så sitter farmor helt stenad i hörnet, har inte ens satt på plattan än, liksom. Och om hon skulle sätta på plattan så skulle hon ganska snabbt glömma att hon har gjort det, 'cause she stoned me trumpet, mate. Absolutely stoned out me trumpet, man. Alltså, du vet, kanske någon gång sen när hela byn är bortrest, farmor sitter där själv på höga berget, du vet, hon har handlat allt sånt, hon behöver inte gå upp och ner för de här trapporna. Hon har kanske 3 dagar när hon inte behöver göra ett piss. Hon är utmattad, du vet, hon har gjort mycket dunder honung. Bamse och de har varit på äventyr, men nu är Bamse tack och lov tillbaka på jobbet, barnen är på dagis, du vet, allt sånt där. Eller vänta, jag sa nyss att alla var bort. Skitsamma, hon behöver inte göra någonting. Det är min poäng här. Då kanske det passar att röka lite spice liksom. Eller inte, nej, cannabis menar jag. Det är spice, kan vi ta en annan framtida farmor-video. Fördelen är att du får ju ingen baksmälla på dig i stort sett. Du kan vara lite seg dagen efter, så att liksom du kan fortfarande gå upp och göra dina sysslor och sådana saker. Så att absolut, det är inte sämst på listan, men det är inte bäst heller direkt. Nästa knark! Och en snabb shoutout från farmor också. Ni borde gå in och lyssna på Arizona Got Me High av Jakob Helgesson. Det här är alltså Jakobs första låt, så att var snälla mot honom. Men jag måste säga, för att vara den första låten, jävligt fet, jävligt bra mixad, jävligt pump, jävligt rave-kompatibel låt också. Jag menar, lyssna bara här. Det är inte mångas första låt som faktiskt låter genuint så bra mixad och producerad. Så att jag måste faktiskt säga, gå in och lyssna på den låten. Länk i beskrivningen. Okej, farmor, är du färdig nu? Ja, det är jag. Nu kör vi vidare. Let's go, nästa knark. Och vad har vi för bil den här gången då? Vad har vi för bil? Vi har en Renault Clio. En fantastisk bil för det första. En ganska rostig, så här blågrå. Ni vet den här 90-talsfärgen. Det är inga elhissar till rutorna liksom. Man måste veva. Och inredningen ser för jävligt ut. Ni vet allt det här. Det luktar liksom gammal gubbe i bilen. Farmor kan ju känna den här lukten på mils avstånd. Hon är ju fortfarande kvar på etage, men hon vet liksom här inne redan att den här bilen håller på att rulla in, så hon bara... Hon bara flyger tillbaka från ett tak till Öresundsbron och bara, vad är det vi ser här, innan de andra tullvakterna har hunnit fatta att hon är ens tillbaka i tjänst liksom. Hon är så jävla snabb. Och vad är det vi har i bilen då? Det var ingenting i bagaget. Farmor öppnar handskefacket. Nämen, en liten påse med svamp. En psykedelisk drog. Oj, det här är inte varje dag farmor får se i tullen. Snipp snapp ner i väskan, tillbaka till ett tak. Ni vet vad som gäller, in på toan där. Hon bara kör, hon bara sväljer det. Wow, alltså jag skulle inte vilja gå in i den här trollskogen i Bamse i trollskogen om jag har tagit svamp, kan jag säga. Det här är ju inte något farmor brukar experimentera med jättemycket. Psykedeliska droger är inte hennes liksom go-to-drog så sett. Men det kanske är intressant vissa tillfällen, du vet, i livet. Vissa speciella tillfällen sådär. Kanske inte såhär, du vet, mikrodosera varje dag. Hon är inte den typen av tjej liksom. Men ibland kan det hända. Och hon tycker faktiskt att det kan vara en väldigt intressant upplevelse. Det kan göra att man får ett nytt perspektiv på saker och ting. Att man känner liksom en självkärlek som man kanske inte känner i den vanliga vardagen. Att man liksom faktiskt kan sitta ner och tänka bara, shit, jag är en del av naturen. Här är jag, här är mitt knä, här är mitt andra knä. Och jag är precis som det här trädet här. Man kanske sitter i skogen, vad vet jag. Och man känner trädet och jag, det är inte så stor skillnad egentligen. Och där går solen upp eller går ner. Man bara, vad, det här är ju helt sjukt. Händer detta på riktigt nu? Är jag i den här simulationen som är naturen? Eller planeten jorden på något sätt? Och det kan vara en upplevelse som gör att man efteråt känner sig som en ny människa. Liksom att man bara, wow. Jag kan anta mig i livet nu. Jag kan anta mig i vardagen på ett nytt sätt. Det känns som att man har startat om datorn liksom. Jag har hört att många också har sagt det om LSD, att det är lite så här liknande. Jag har alldeles för lite, eller jag menar farmor har alldeles för lite erfarenhet av LSD. Så att svamp hamnar ändå på nummer 3. Inte det sämsta, inte det bästa, men ändå nummer 3, ni fattar. Okej, nu är farmor väldigt snabb tillbaka till Öresundsbron, för nu är det någonting stort på gång här. Om ni har läst nyheterna så vet ni att det är rekordbeslag i tullen. Alltså det har aldrig kommit in så mycket knark i Sverige som det gör just nu. Och detta vet ju farmor, det är ju därför hon jobbar på Tullverket. Hon är ju inte dum liksom. En vit Audi rullar in, väldigt snygg, ingen rost, helt nytvättad trots att det är vinter. Ingen vet hur den ens kan vara nytvättad, den har precis kört över bron, men den är ändå helt ren på något sätt. De som sitter i den har kostym på sig, kavaj.
Levi, du vet, sånt som jag aldrig skulle kunna ha på mig. Jag har shorts på mig just nu liksom. Herregud, vad fan tror ni? Förresten, kom till Skogsröv 2 mars, let's go. Och vad finns i den här bilen tror ni? Om jag säger så här, det är lite rikare människor som sitter bakom ratten den här gången om jag säger så. Och farmor, hon har faktiskt bytt om på något jävla sjukt sätt på vägen från etage till lite finare kläder också. Jag vet inte hur hon ser, skitsamma. Bilen får stanna. Den ser inte ut att vara baktung eller någonting. Ingenting ser skumt ut egentligen. Det kan bara vara två så här businessmen eller någonting. Vem fan vet liksom. Men farmor har en känsla som hon fick redan vid etage. Hon visste vad som skulle komma skall. Den andra tullpersonalen fattar ingenting. De fattar inte, hur kan farmor vara så jävla... Hon har typ sjätte sinnet eller någonting. Hur fan gör hon det? Ingen fattar. Så ingen tvekar på henne när hon bara, den bilen ska vi plocka in, den bilen ska vi plocka in nu. Så bilen får stanna, öppnar bakluckan, hittar ingenting. Öppnar handskefacket, hittar ingenting. Verkar som att de är helt oskyldiga först, men du vet, farmor är smart. Hon tänker next level. Farmor, hon börjar riva bort inredningen, ta bort växelspaken. Kokain. Det är massa ladd. Det är fullt med ladd under växelspaken. Tullpersonalen tittar på varandra. Hur fan kunde farmor veta det? Snipp, snabbt ner fickorna. Och nu kan jag säga att farmor har aldrig varit snabbare tillbaka till etage efter det här. Fickorna är fulla med ladd. Du vet, in på toan, montera ner spegeln. Inga konstigheter, bara köra. Det fanns, hon har ingen smartphone så hon måste... Ja, ni fattar. Så att... Okej, farmor informerade mig precis som att hon har en Nokia 3310, så att snacka inte skit om farmor, det ska ni ha jävligt klart för. Det är klart att farmor kör kontanttelefon liksom, du vet. Hon jobbar ju secret operations med Tullverket och Säpo och sånt. Okej, vad var det vi skulle komma till? Okej, så vad tycker farmor om ladd? Vad tycker farmor inte om ladd? Det är den stora frågan här. Om jag säger så här, ni vet toaletterna på regeringskansliet som Aftonbladet testade så här knark och sånt. Det var farmor. Det var farmor som var den skyldiga hela tiden. Inget av partierna har tagit ladd. Det var farmor som tog allt ladd. Farmor älskar ladd. Och ingenting kan stoppa henne. När du ser farmor på ett tak komma över dansgolvet, du vet, det är kött. You know what to do. Jag menar, snacka om att man kan göra dunderhonung effektivt. Och sen efter en halvtimme så har drogen liksom slutat verka. Då kan du vara helt normal igen. Du får inga såhär stora pupiller eller något sånt. Eller det kanske man får, jag vet inte. Det är dyrt som fan, men det är ju gratis för farmor. För hon beslagtar det ju, så det skiter ju hon i. Det är ju liksom, det spelar ju ingen roll för henne. Hon skiter i var det kommer från, vad det har smugglats från. Hon skiter i alla utsatta människor som har drabbats på vägen. Det ladd ska in i näsan. Det är liksom farmors budskap. Återigen vill jag bara poängtera att det här är farmors ord, inte mina ord. Skjut inte budbäraren liksom. Uff, den här videon börjar bli lång alltså. Jag börjar svettas ordentligt här inne kan jag säga. Och det beror inte på något droger eller så. Så då är frågan, vad är den bästa drogen, den bästa knarket? Nummer 1, toppknark. Enligt farmor på Höga berget. Vad kan det vara? Spännande trumvirvel. Bilen rullar in, farmor pekar, den ska vi stanna. Bakluckan öppnas, handskefacket öppnas. Och vad ser vi, vad är det vi ser, vad finns det för drog, vad är det för knark? Nummer 1, topp 1 knark på listan är... Att vara helt nykter. Det fanns inget knark i bilen. Ja, du kan rulla vidare. Ha en bra dag. Farmor stannar alltså denna bilen bara för att demonstrera för alla hennes kollegor och för alla er som tittar att det bästa knarket, det är att vara helt nykter. Helt sjukt ändå. Det visar sig att knark kan vara bra och kul, ha sina fördelar ibland vissa tillfällen, men i det långa loppet så är det bättre att inte knarka. Wow, jag känner mig helt rörd alltså. Det här är ju helt sjukt. Tack farmor för det här wholesome slutsatsen i den här videon. Wow, alltså jag är fan imponerad. Farmor kommer in på etage. Hon dansar lite på dansgolvet så här du vet. Men hon är ändå så här du vet skarp i huvudet. Hon du vet tänker på sina barnbarn. Hon tänker på sina nära och kära. Du vet, jag har ett jobb att sköta. Jag måste ju få saker gjorda liksom. Vad fan, jag kan inte hålla på och knarka hela tiden. Och jag har skitkul när jag är ute och festar och bara dricker alkohol. Eller inte ens det heller. Bara är helt nykter. Det är inga konstigheter. För om du inte kan ha kul nykter, då kanske du borde jobba på dig själv eller på din umgängeskrets, vad vet jag. Kanske har dåliga vänner runt omkring dig som håller på med dåliga saker, vad vet jag. Wow, jag visste inte att det här skulle bli en sån. Som ni vet är jag moralpolis och vet alltid vad som är rätt och fel och så vidare. Nej förresten, det är inte jag, det är farmor. Alltså jag skulle ju tagit allt knark, det är farmor som jag tror. Förlåt, jag menar man ska inte knarka. Vill ni se fler topp 5 videos eller Carlsjö News eller vad fan jag nu gör på den här kanalen, prenumerera just nu, eller avprenumerera menar jag, och kommentera vad ni tycker. Följ mig överallt, bli Patreon som de här kingarna är, kingar är ni. Och ha en jävligt fortsatt bra 2024. Hejdå. Det var jag som sköt budbärarna, jag sköt Palme också. Ha ett fortsatt bra äventyr där ute.
Det behövs mycket dunderhumor. Dunderhumor, dunderhonung. Plocka knark. Hur skulle det se ut om Teddy Nalleba... Nallebaja. Nallemaja, Teddy, Brumma, Bamse, Brummelisa. Vad heter den lilla barnet? Mini Brum? Eller vad fan heter barnet? Nästa knark! Jag älskar den här videon. Okej. Okay.